Ja, nu så får vi se ett litet experiment och pilot. Välkomna hit att direkt sända och live vara med i en typisk situation där vi undervisar med gästföreläsare på IOM Business School. Nu ska jag ta med glasögonen för annars så blixtrar det i mina ögon. Och det här är ju jättekul att ni kan vara här och få den här speciella gästföreläsningen mitt i programmet. Och du som sitter hemma nu och tittar på det här, du kanske funderar över vad är det och i vilken kontext är vi? Så kan alla ropa growth and marketing strategy här inne? Growth and marketing strategy! Det är som en talkör från Italien nästan. Man blir lycklig. Men så mitt i den här utbildningen under lektion 11 så får vi då ett litet inslag. Och med mig idag har jag Kristoffer från My Telescope. Du kan gå lite närmare så du slipper stå i det där ljuset. Ja, men precis. Ja, ta glasen kanske. Från My Telescope. Ja. Och vad kommer vi prata om idag? Vi kommer prata om Share of Search, möjligheterna att använda sökdata. Mm. Och det är ju spännande därför att det kan vara en forecast för marknadsandelar och ett sätt på ett någorlunda alltså avancera, ett väldigt avancerat sätt men ändå om man vill. Enkelt sätt att följa och se sina marknadsandelar och kanske se dem i framtiden eller förutspå dem. Så det ska vi prata om lite grann. Ni får, om ni vill och chatten fungerar så där så kan ni skriva några frågor. Och för er alla här inne, det är bara att ställa frågor och tycka till. Vi kommer däremot att sluta klockan 17.42 ungefär för att sen ska vi fortsätta lektionen. Vi håller på ända fram till klockan 7, eller hur? Vad säger våran pausvakt? Stämmer. Ja, det är bra. Så med det så hälsar jag dig välkommen och du får ta över. Tack Kalle. Ska bara lägga den här. Ja. Det här är jättekul att vara här och där ni är, ni som tittar på online. Jag heter Kristoffer Dahlin och har jobbat i marknadsföring, media, reklambranschen i över 20 år. Så att jag vet inte riktigt hur länge det är, plus 20. Och har haft lite olika positioner. Som marknadschef och jobbar på mediasidan och på byråsidan som konsult. De senaste 2 åren så jobbar jag för företag som heter My Telescope. Som har jobbat med, började faktiskt grundas för 5 år sedan. Och alltid varit lite nyfikna på hur man kan använda nya typer av datakällor för att följa intresse eller beteenden i världen. Och den datan, men de har ju sina begränsningar i Google, helt enkelt. Med sökdatan i sig, men vi söker ju på andra plattformar också. Det finns ju en hel del andra digitala kanaler som vi gör våra sök. För alla. Och trendsdatan är ju en jättebra start, men det är ju en data som är baserad på, precis vad du säger, det är som trendar för tillfället, vilket gör att man Googles algoritmer plockar bara en liten andel av hela sökvolymsdatan, det som avviker mest. Plockar de fram. Ett exempel kan ju vara att Google lanserar ju sina listor på de mest trendande orden varje år, ord, varumärken eller frågor. Och medierna plockar ju upp det här, som ni vet, det skrivs det här googlades det mest på. Och det är ju inte hela sanningen, för sanningen är att det var det som ökade mest i Google. Till exempel en av den mest ställda frågan som Google hade på sin lista, det var ju vad är Hamas? Som klart var en väldigt aktuell fråga. Men det är ju inte den mest ställda frågan. Utan det är faktiskt
vad är klockan? Som folk har googlat mest på. Så att, och det berättar lite grann om skillnaden mellan vad som trendar och vad som faktiskt är det mest eftersökta frågan i det här fallet då. Och ja, med klockan, jag har aldrig så googlat på det, kanske ni har det. Det har väl att göra med kanske att man reser mycket eller om man vaknar upp mitt i natten och så går man till Google och frågar. Jag ska inte prata så mycket om frågor, men det säger ändå lite grann hur man kan använda datan för att fånga upp tendenser och trender. Nu kommer vi prata share search och då pratar vi varumärken, produkter och tjänster. Men man kan ju även använda såklart sökdata som ett generellt mått på vad som trendar och vad som är populärt på olika marknader, olika regioner. Vi jobbar med en hel del företag, både svenska och utländska, hamnar här på Elixir Pharma. De använder förstås att följa sina, de är inte några jättestora annonsörer eller inte jättemycket reklam, men de har ändå behov av att såklart att följa vilket intresse deras produkter och tjänster, varumärken väcker på marknaden. Och då är ju Google-sökningar ett proxy för hela marknaden, det vill säga ett mått på. Det är inte alla som är intresserade, googlar ju inte, men väldigt stor andel gör det. Tillräckligt stor andel för att man ska kunna se att det finns en korrelation med det riktiga intresset eller köpet, som vi kommer att prata mer om sen. Själva måttet, ni har säkert hört talas om namnet Les Binet. Han är ju en effektivitetsguru inom reklam och kommunikation. Han jobbar på en reklambyrå som heter Adamen Eve DDB. Och han är liksom en av de här topp 5 marknadsföringsexperterna i världen. Han myntade det här uttrycket Share of Search och såg att det fanns en väldigt hög korrelation. Just det här fallet här har han ett exempel på bilvarumärken i om det är England eller USA eller världen. När man tittar på korrelationen mellan sökandel och marknadsandel. Och det är det som är lite spännande, precis som Kalle var inne på, att det finns en sån tydlig korrelation. Lyckas du öka till exempel ditt intresse och sökandel, så är det väldigt hög sannolikhet att du även kommer öka dina marknadsandelar. Vilket gör att måttet har ett prediktivt förutsägbarhet i. Bara tänka lite grann själv hur man börjar med bli intresserad av någonting och till slut så kanske man köper eller man ändrar ett beteende. Vi har gjort studier på valresultat i olika länder också. Där man ser, vi har ju såklart det stora valet i USA här nu, men jag funderar faktiskt på att göra en analys på valet i Indien. Se hur det ser ut där. Och det brukar faktiskt stämma över att de som lyckas öka sitt intresse, antingen parti eller partiledarna, de 2-3 månaderna innan själva valdagen, det är oftast de som brukar vinna, kanske inte vinna hela valet, men de brukar öka mest. Så när han var och föreläste här i Stockholm, i Göteborg idag, men han var på Stockholm Media Week för 2 år sedan. Den här föreläsningen finns på den länken som ni får presentationen på sen. Så det vi tycker är extra kul, det är ju faktiskt att nu behöver man inte gå till ett stort och dyrt undersökningsföretag för att kunna mäta effekten av sin marknadsföringsarbete eller kommissionsarbete, utan att kan man faktiskt göra det ganska lätt själv. Och det, ni vet ju att de flesta företagen mäter ju faktiskt inte en av sina allra mest högst värderade tillgångar i varumärket. Man följer ju inte intresset för det, oftast ska jag säga. Många gör ett jättebra arbete. Inom konsumentmarknaden så är man ju extra duktig, men ska säga, majoriteten mäter ju inte idag riktigt. Fastän man investerar
Nu i Sverige är ju småpengar, 88 miljarder. Men i världen så det är ju enorma pengar som vi men som man investerar i sina varumärken. Då tycker jag att man borde faktiskt ta reda på lite mer hur man vilken tillväxt man eller vad man får ut för effekt. Igår kom faktiskt där så 2022 så igår kom faktiskt siffrorna för 2023 stora reklamkakan. Och då är det inte speciellt spännande för det är 88 miljarder även 2023 men en liten minskning faktiskt. Och man vill ju följa sitt varumärkesutveckling. Det här är Lespinet igen, en graf som ni känner igen. Den har förekommit i många presentationer i byråvärlden åtminstone som berättar hur man bör en rekommendation på hur man bör tänka när man ska jobba med sin både kort- och långsiktiga marknadsföring. Att man inte bränner allt krut på kortsiktigt utan ska man ha en hållbar långsiktig tillväxt så måste man även tänka på längre sikt för att få en högre tillväxt efter x antal år. Vilket vi kommer kunna se här också då man kan se sen i vårt verktyg. Jag ska sluta sen med att dema verktyget live. Förhoppningsvis så går det bra. Apropå då med att alternativet att göra panelundersökningar har ju sina utmaningar att få folk att svara på det man faktiskt. Dels så ska man ställa frågan rätt. Sen så ska man få dem att svara på det man vill veta. Och få dem engagerade. Alla har ju fyllt i enkäter. Man tröttnar ju efter 20 frågor så är det liksom, kvaliteten blir ju därefter också. Och man vill alltid vara lite duktig i sådana här sammanhang. Klassiska exemplet är ju när man frågar konsumenter som ska gå in i en affär och fråga så kommer ni köpa ekologiska matvaror nu? Jajamän, kommer vi. Så tittar man i kassen efteråt så är det ju inte alls så. Eller vad man annars har för vanor också. Jag säger inte att det är något fel. Och vi är inte liksom liksom perfekta lösningar. För det finns utmaningar även med sökdata och share of search. Men man måste känna till att de begränsningar som finns i vissa andra metoder. Det samma med när fokusgrupper har också sina utmaningar. Till exempel så vi kan ju faktiskt vad vi vet det är ju att vi kan ju vi får fram data på vad folk faktiskt är intresserade av. Sen kan det ju vara såklart negativt intresse också. Det påverkar ju också sök. Det finns ju x antal skandaler som har briserat hos både liksom politiska partier och bland varumärken, Volkswagen, Dieselgate och allt det här gör ju att intresset ökar. Men kanske inte av det skälet som man vill från början. Så det är ju en liten utmaning kanske med sökdata också. Och sen så vet ju inte vi, eller de som jobbar med sökdata, vi har ju inte någon detaljerad data på vem som gör sökningen. Vi vet ju bara var det här sökningen görs och därmed varifrån det här intresset finns. Så vi har ju inte någon demografi bakom. Så man måste ju fortfarande jobba en del med att intervjua befintliga kunder och skaffa sig den kunskapen från annat håll, såklart. Men det här är ju som sagt en otroligt intressant data eftersom man gör en marknadsföringsinsats så får man förhoppningsvis då ett ökat intresse. Det är ju det, det pratas väldigt mycket om attention idag är ju ett jätteinne mått att prata om, man pratar om medie-reklam och kommunikation idag. Och det är ju jätteviktigt, man måste ju väcka uppmärksamhet.
Och sen så gäller det nästa steg är ju att man väcker intresse också. Får man inte väckt intresse så är ju uppmärksamheten inte meningslös. Men det gäller att hitta nerven i ens kommunikation för att väcka det här intresset för ens budskap eller vad man nu vill kommunicera. Men sen så det fina är då att det finns en tydlig korrelation med framtida köp. Och den här tidsaxeln här är ju förstås olika lång beroende på vad är det man erbjuder. Är det en bil, självklart. En ganska kostsam investering. Det är kanske ingenting du köper på en dag sådär. Medan som man tittar på mer snabbrörliga produkter, då är det här kanske bara en vecka. Du ser en reklam för en ny smak för Nocco, ser jag det någon som dricker här. Så blir man lite sugen på den när man först ser kampanjen, så går man in i affären och så har man ökat intresset. De är ju otroligt snabba på att lansera nya smaker. Så att, och revenue kan jag översätta såklart också till beteendeförändring, alltså röster eller om man jobbar med annat. Det behöver inte bara vara intäkter. Men den korrelationen är ju väldigt hög. Även vi har tittat, det här är ett extremt tajt exempel, men det är för vi tittade på Naturkompaniets totala medieinvestering, alltså reklamköp enligt står ingen källa här faktiskt, men det är från Kantar reklammätningar som är den officiella valutan för medieinvesteringar, som är den röda linjen, och vi har datum och andelar jämfört med några konkurrenter. Och som ni ser så är ju då korrelationen med deras medie, alltså reklaminvesteringar och deras share of search är ju nästan 1:1. Och då har man ju en lyckats bra med sin kommunikation. Så, och man ser ju också vad som händer när man minskar att vara aktiv. Då följer även sökintresset eller intresset, efterfrågan minskar ju precis lika mycket. Så det här är ju en för en marknadschef vet man om att vårt koncept när vi drar igång maskineriet med kommunikation och reklam får ökat intresse. Och hade marknadschefen känt till det här, hon känner faktiskt till det. Jag vet inte om hon tittar nu. Men då kanske man vill undvika de här allra djupaste dalarna i sökintresse så att man ändå har lyckas ha en positiv tillväxt hela vägen. Då. Och det här är ju tacksamt att gå till sin vd eller CFO med också. Ja, visst, det här händer om vi får budgetneddragningar. Bara så ni vet kommer vi tappa försäljning också. Som jag nämnde så har vi tittat på en hel del branscher. Och inte bara vi för MyTelescope, utan vi ingick i ett större sammanhang med Englands eller Storbritanniens motsvarighet till reklam eller kom här i Sverige som heter IPA. Så det var en grupp bestående av 40 personer som djupdök i massa olika kategorier, branscher och marknader och tittade på den här korrelationen mellan sökdata och sökandel och marknadsandel och hittade en korrelation på hela 83%. Så att det är en tydlig indikation på att man har den här tajta korrelationen mellan. Men det vi rekommenderar är ändå att man ska försöka att göra den här typen av validering av ens sökandel och marknadsandel. Och har man inte det, vi har ju sett fall på där man både har en låg hög sökandel
och men inte lyckas öka försäljningen, och då är det något annat som är inte som det ska. Då kan det vara något fel i nästa led, alltså köp, så att inte produkten finns, eller kanske är priset är för högt. Det kan vara mycket annat. Så att, yes. Och jag såg precis när jag kom in här så hade ni den här bilden uppe på er på tavlan här. Och får slänga ut den också, en berömd till Sveriges annonsörer som har ju lyckats ta fram ett effektsystem som jag tror de flesta nu i branschen känner till. Och de har ju en väldigt lyckad utbildningssatsning, så man kan genomgå utbildningar och bli certifierad i det här effektsystemet som består av 36 stycken effektmått, nyckeltal som alla branscher älskar ju ha i sina favoritnyckeltal, även såklart marknadsföring och digital marknadsföring i synnerhet. Finns det ju, bara där finns det ju hundratals andra nyckeltal, så att rätt bra jobb att komprimera ihop alla nyckeltal som florerar runt till 36 stycken. Och i mitten så hittar vi Share of Search, och vi har tagit oss friheten här att lägga till lite färger. Den är kategoriserad som ett digitalt mått, eftersom datakällan är digital, men eftersom det finns en sån tydlig koppling till reklam och kampanj på kort sikt, varumärkesutveckling på längre sikt som givetvis har en direkt koppling till affären eller framgången framåt då, så gjorde vi en liten variant där, de lilla kvadraten, med deras goda minne. Ja, jag tänkte visa några exempel på som inte direkt har att ta med Share of Search att göra, utan egentligen bara hur enkelt det kan vara att få fram ett mått på framgång. Det här är ju en ganska tung konstellation. Det hela börjar faktiskt med att jag var på ett event och blev erbjuden på den här läsken Charitos, som jag aldrig hade sett och aldrig hade druckit, men kanske ni hade eller har. Så jag blev nyfiken och tittade på, skrev in och gjorde en analys på Charitos i vårt verktyg och såg den här extrema uppgången. Undrade vad är för fel här nu då? Det där var ju så jätteskumt ut. Men så visade det sig då, tittar man lite noggrannare bland de här keywordsen, och såg du att Håland dök upp här och Nike och sneakers, och så tittade jag vidare och så, ja men visst, de hade gjort ett collab då. Charitos, Nike och Håland hade tagit fram en egen doja som fick, jag menar de här fotbollsstjärnorna har ju miljontals följare på sina sociala mediekonton, så att självklart blev det ju en enorm efterfrågan trots prislappen, inga skor som jag har råd med. Så klart en jättehög ökad, och sen så avtar det ju snabbt, men om man ser ändå som är intressant ändå, om man tittar på de nivåerna som de befann sig på innan och efter, så har man ändå hamnat på en nivå som är högre än vad man var på tidigare, och satt då Charitos och Nike på kartan på ett nytt sätt. Tydligen så är det en läsk som passar extra bra till tacos. Ett annat exempel är den här filmen som lanserades av Visit Sweden, som en kund till oss. Men vi var inte inblandade direkt i kampanjen. Forsman Bodenfors gjorde en väldigt omtalad och välgjord film som snurrade på YouTube, som ni säkert har flesta sett.
om hur de uppmanade folk att inte förväxla Sverige och Schweiz. Och tittar man då sen i vårt verktyg så ser man ju hur lätt det är egentligen att utvärdera att själva kampanjen, ska vi säga, gav såklart jättehög intresse på Google. Men sen så är det en liten ökning på hela liksom, Sverige, intresset av Sverige. Det är ju jättestort i sig förstås. Men ja, jag tyckte det var någon procent ökning på sök. Sen ska vi se vad klockan är, 28 precis. Ja. Vi har hjälpt Ocean Outdoor som är en av våra partners med att se över köpcentrum i hela Norden. Vi kallar det för Nordic Mall Index. Där vi har tittat land för land och tittat på hur utvecklingen för köpcentrum ser ut. Och vad tror ni om köpcentrum? Ökar jättemycket globalt. Och framförallt, här har jag tagit då sökdata som baseras på shopping mall och även motsvarande benämningar på andra språk också. Så man kan lägga in vilka språk som helst också och kombinera det ihop till en gruppering. Och så får vi då den här grafen på köpcentrum med flera. Och intresset ökar ju markant globalt, men framförallt också i Norden. Jag tänkte skulle börja, inte runda av, men jag tänkte skulle växla över till själva verktyget och titta lite igen. Ni som är intresserade får jättegärna titta på hela den här rapporten om köpcentrum. Men det ökar, kan jag säga, avslöja då, det ökar alla nordiska länder. I synnerhet nu faktiskt, senaste åren här i Sverige. Köpcentrum har lyckats att profilera sig som ett inte bara ett köpcentrum utan faktiskt ett upplevelsecentrum. Att man åker till köpcentrumet för att gymma, bovla, träffa kompisar, gå på restaurang och bio. Så det med vårt klimat den här våren som har varit hittills så kan det vara skönt att gå in på ett i Nordstan här till exempel. Vi har hjälpt tidningen Market med en hel del research också med att titta på bakomliggande orsaker. Det är också spännande med returer. Data som är ganska svårt att få tag på annars för en bransch eller om man tittar på konkurrenter. Man brottas med det. Vi har egna podcasts varje vecka. Jag har varit med i lite andra sammanhang. Så frågor än så länge. Så fall tar jag och byter vi här. Alla som går här på utbildning kommer vi erbjuda gratis användning av vårt verktyg under tiden man går. Jag tänkte framförallt nu när ni ska skriva era arbeten. Så får ni jättegärna använda er av vårt verktyg. Vi kommer hjälpa er att komma igång. Så att, Kalle kommer skicka ut en länk. Som, Elisabeth. Ja, ja, som ni bara kan signa upp er på och sätta igång. Det kommer med en tutorial-video också. Cleant och enkelt. Så här kan man egentligen bara säga. Eller läkemedel. Eller ja, bensin. McDonalds var väldigt högt. Biltema var jättehögt. Så där vill man ju finnas med. Men här kan man söka då. Genom att skriva in. Vi tar. Skriver in här. Jag gjorde faktiskt en Skövde. Är någon som jobbar på Skövde kommun här?
Så det kan ju vara just destinationer som Skövde ändå är, kanske inte kommunen i sig, men Skövde stad är ju en destination. Där finns det ju väldigt mycket data på som är intressant, som är svår att få tag på just för destinationen. Visit Sweden som jobbar med, de har ju svårt, man kan inte intervjua alla som kommer till Sverige och fråga vad de tycker om varför de åkte hit. Så att här kan man få en lite enklare sätt. Och vi visar hur det ser ut. Skövde, och sen kan man välja då, man kan titta på intresset på Skövde från utifrån andra länder också. Det kanske är, danskarna har ju nästan börjat, jag kan inte säga invadera för det är fel ord att säga i dessa tider, men de väldigt, tycker, besöker Skåne större utsträckning än tidigare. Så att man kan ju välja en annan marknad här, till exempel som Danmark. Så får vi då intresset på Skövde från Danmark. Till och med, vi kan skriva också från Göteborg här också. Vad tycker göteborgarna eller vad söker göteborgarna på från gällande Skövde till exempel. Så att man kan fånga upp lite olika strömningar. Och vi har en AI som hjälper till lite grann och hjälper en att hitta relevanta. Så att AI här tycker att man ska titta även på Hornborgasjön och Billingen och Skarsommarland ligger hyfsat nära också. Så hämtar vårt verktyg upp data på ord eller sökningar som innehåller ordet Skövde. Och det är senaste 4 åren, vi får 4 års bakhistorik, så har det gjorts 457 sökkombinationer som innehåller ordet Skövde, vilket motsvarar 21,3 miljoner. Och vilka är det då? Då kan man få upp hela den listan här på en salig blandning av väder och Hemnet, ICA och Arena. Så kan man välja, antingen väljer vi allting, om man vill ha allting om Skövde, eller så kanske vi bara vill titta på ICA Maxi. Och sen så trycker vi på den där och så får vi en liten dashboard eller market brief på Skövde som kommer innehålla A Rising Star in Sweden. Vänster sida här har vi då de trendande, de som har vuxit mest under den här 4-årsperioden. Så här har vi 4 år med sökningar månadsvis. Datan släpper Google månadsvis. Och en trendlinje på det. Så att de ska ju vara nöjda med det här generella då. Intresset för Skövde, väldigt generella. Att det ökar. Vi har även med en liten forecast som räknar ut vart man är på väg i grova drag. Så att trendande ord. Och sen har vi då de mest använda sökordskombinationerna. Så Skövde givetvis, liksom bara Skövde, 1,7 miljoner. Och sen så har vi man får en liten AI-genererad summering också, en text som vi sätter ihop. Så att 50% ökning. Nu har vi inte lagt in jag gjorde faktiskt en. Ska vi se. Här har vi Skövde kommun. Så kan det se ut om man lägger in Skara också. Och det finns ju en destination i Skara som verkligen drar intresset till Skara. Skara Sommarland. Som ni ser, de här enorma pikarna på somrarna. Men
Man kan ta, det som är intressant, man kan ju se här då, tänk om man hade något sånt, något sån attraktionskraft, och det är ju jättebra för en stad att ha ett jättekänt fotbollslag, sätter ju verkligen en stad på kartan. Eller någonting åt det hållet. Så Köpenhamn till exempel har ju, ja, kan säga, tack vare det FC Köpenhamn, att de är med i Champions League, så har de enormt mycket mer sökningar än Stockholm eller Oslo eller Helsingfors. Så det är lite grann här Taylor Swift-fenomenet. Men du säger inte att Skara och Taylor Swift är samma sak, men lite åt det hållet. Men samtidigt kan ni se att det är ju faktiskt Skara Sommarland är ju lite, trots de höga topparna här, så är de faktiskt inte lika, det är lite avtagande faktiskt. I don't know. Och kommunerna ligger ju här, de är ju såklart inte lika intressanta som städerna säger. Men som ni ser då, så anpassar sig de här topplistorna efter hur många datakällor man har i det här sammanfattande diagrammet. Man kan, om vi bara vill fokusera på kommunerna, så kan vi ta bort de här och få en topplista för, nu har vi bara med Skövde och Skara kommun här. Men de har ju å andra sidan ett väldigt lågt intresse på sommarna. Helt tvärtom där mot Skara Sommarland. Men en kommun är ju ett intresse, de vill ju såklart få dit så mycket turister och folk som flyttar dit som möjligt. Och då går ju då att, kan man ju välja ut, alltså bygga en egen tracker av den typen av sökningar på, kanske på jobb, skolor och den typen av underkategorier. Det är samma sak med varumärken, att man har ju liksom Nike, men man vill kanske titta på dels kanske på löpskor, men sen också på specifika modeller. Alltså de ska vara, alltså under, det går ju liksom att verkligen att bli väldigt granulär i den här analysen. Från den breda kategorianalys som löparskor ner till vad de nu heter, Nike blablabla, X2019. Och samma sak för kommuner eller andra destinationer också då. Och jämföra med, menar, närliggande kommuner, om man säger man konkurrerar som kommun då, man, det gör man ju på sätt och vis med arbetskraft och turism. Och då så får vi ju en, nu har vi ju, ska välja alla här då, men då har vi ju en, där får vi då en shadow search. I det här fallet har jag ju definierat den här andelen i marknaden. Nu är det ju Skövde, Skara och kommun, så att man får ju, hur man definierar sin marknad, det är ju en vetenskap i sig. Vad konkurrerar man med? Det är inte bara energidrycker, man konkurrerar med vatten och Coca-Cola och andra typer också. Så att den här konkurrens eller marknadsbilden är ju upp till var och en att definiera då. Och det kan ju inte vi, så där får ju våra kunder och ni såklart bestämma er. Det här är den marknaden vi tittar på på den här regionen. Mm. Ja, 42 sa vi. Klockan är 17:42, Kalle. Fyra års bakhistorik så har det gjorts 457 sökkombinationer som innehåller ordet Skövde, vilket motsvarar 21,3 miljoner. Och vilka är det då? Då kan man få upp den, hela den listan här på
en salig blandning av väder och Hemnet, ICA och Arena. Så kan man välja, antingen väljer vi allting, om man vill ha allting om Skövde, eller så kanske vi bara vill titta på ICA Maxi. Och sen så trycker vi på den där och så får vi en liten dashboard eller market brief på Skövde som kommer innehålla A Rising Star in Sweden. Vänster sida här har vi då de trendande, de som har vuxit mest under den här fyraårsperioden. Så här har vi 4 år med sökningar månadsvis. Datan släpper Google månadsvis. Och en trendlinje på det. Så att de ska ju vara nöjda med det här generella då, intresset för Skövde, väldigt generella, att det ökar. Vi har även med en liten forecast som räknar ut vart man är på väg i grova drag. Så att trendande ord, och sen har vi då de mest använda sökordskombinationen, så Skövde givetvis, liksom bara Skövde, 1,7 miljoner. Och sen så har vi man får en liten AI-genererad summering också, en text som vi sätter ihop. Så att 50% ökning. Nu har vi inte lagt in någon gjorde faktiskt en, ska vi se. Här har vi Skövde kommun. Så kan det se ut om man lägger in Skara också. Och det finns ju en destination i Skara som verkligen drar intresset till Skara. Skara Sommarland. Som ni ser, de här enorma pikarna på somrarna. Men man kan ta, det som är intressant, man kan ju se här då, tänk om man hade något sån attraktionskraft. Och det är ju jättebra för en stad att ha ett jättekänt fotbollslag. Sätter ju verkligen en stad på kartan. Eller någonting åt det hållet. Så Köpenhamn till exempel har ju, tack vare det FC Köpenhamn, att de är med i Champions League, så har de enormt mycket mer sökningar än Stockholm eller Oslo eller Helsingfors. Så det är lite grann det här Taylor Swift-fenomenet. Men du säger inte att Skara och Taylor Swift är samma sak, men lite åt det hållet. Men samtidigt kan ni se att det är ju faktiskt, Skara Sommarland är ju lite, trots de höga topparna här, så är de faktiskt inte lika, det är lite avtagande faktiskt. I don't know. Och kommunerna ligger ju här, de är ju såklart inte lika intressanta som städerna säger. Men som ni ser då, så anpassar sig de här topplistorna efter hur många datakällor man har i det här sammanfattande diagrammet. Och man kan, om vi bara vill fokusera på kommunerna, så kan vi ta bort de här och få en topplista för, nu har vi bara med Skövde och Skara kommun här. Men de har ju å andra sidan ett väldigt lågt intresse på sommarna. Helt tvärtom där mot Skara Sommarland. Men en kommun är ju ett intresse, de vill ju såklart få dit så mycket turister och folk som flyttar dit som möjligt. Och då går ju då att, kan man ju välja ut, alltså bygga en egen tracker av den typen av sökningar på, kanske på jobb, skolor och den typen av underkategorier. Det är samma sak med varumärken, att man har ju liksom Nike, men man vill kanske titta på dels kanske på löpskor, men sen också på specifika modeller. Alltså, det går ju liksom att verkligen att bli
väldigt granulär i den här analysen. Från en breda kategorianalys som löparskor ner till vad de nu heter, Nike, lalala, X2019. Och samma sak för kommuner eller andra destinationer också då. Och jämföra med närliggande kommuner. Om man konkurrerar som kommun då, det gör man ju på sätt och vis med arbetskraft och turism. Och då så får vi ju en, nu har vi ju, ska se, jag ska välja alla här då, men då har vi ju en, där får vi då en shadow search. I det här fallet har jag ju definierat den här andelen i marknaden. Nu är det ju Skövde, Skara och kommun. Så att man får ju, hur man definierar sin marknad, det är ju en vetenskap i sig. Vad konkurrerar man med? Det är inte bara energidrycker, man konkurrerar med vatten och Coca-Cola och andra typer också. Så att den här konkurrens eller marknadsbilden är ju upp till var och en att definiera då. Och det kan ju inte vi, så där får ju våra kunder och ni såklart bestämma er. Det här är den marknaden vi tittar på på den här regionen. Mm. Ja, 42 sa vi. Klockan är 17:42, Kalle. Har det kommit in frågor? Är det någon som har några frågor här? Något? Eller om man jobbar med investerarmarknaden också. Hur intressant är vår aktie? Men ska inte använda det som ett tradingverktyg. Däremot kan man ju faktiskt se om ett företag har såklart en positiv tillväxt. För långsiktiga investeringar kan det vara bra, men inga korta. Okej, med det så säger vi tack och tack för att du var med. Du får gärna stå lite med närmare mig, för du har ingen mikrofon. Annars hörs inte jag. Stort tack för att du var med och tack för att ni tyckte att det här var spännande att vara med på. Vi kanske gör det här igen, vem vet. Det beror på, eller hur Elisabeth, det vet vi inte. Men och så bra att du skickar in lite tankar och repliker den vägen. Skicka mer under tiden, annars tack för idag. Mm, tack. Och vi ses igen. Ja. Hej då. Hej. Tack.